Hej hej och välkomna till Minecraft. Helvete vad du skriker i människa. Ola, Ola. Ola, Ola. Fick en katt på besök, precis. Fan vad sweet. Ja, den hoppar upp i fönstret här ute. Jaha. Hallå? Jaha, det var inte min katt. Det var en annan katt. Ja, då ska jag inte öppna. Nej. Jag tog och kolla. Vi ska göra en älskling, jag krympte barnen maskin tror vi. Mm. Vi tror det i alla fall. Vi ska ja, se den här. Heter Personal Shrinking Device heter den. Då ska jag bara ladda göra... den med FE så jag hoppas man kan ladda den där uppe. Stone, jo, det kan man. Stone. Då ska jag göra två knappar här. Ja. Och sen... Craft. Glas behövde du va? I got it! Ja, du hade det. Ah. Ska vi se om vi kan... Jag smälte ju glas nyss. Ja. Jo, det går att ladda här. Jättebra går att ladda. Oj, det gick fort också. Ja, nu är det spännande. Tips and tricks. Där har vi den, ja. Och då fick jag en tiny potato mask. Ja, var det någon... jag vill också ha den där. Så jävla dumt. Hur fick du på dig den? Högklicka. Jaha. Sen finns det ju stjärnan vid huvudet. Där har du alla extra slots. Jaha, den låg där. Okej, okay. Ja, men då så. Mm. Då ska vi se vad som händer när jag trycker med den här då. Ja, okej. Okay. Det är en bild på en ko och sen en bild på mig. Gjorde du inte två? Nej, jag tänkte jag törs inte ifall den blir så här personalized. Men det finns att göra en till. Ja, ja. En så, och så... Jag tror inte jag förstår hur den här funkar. Nej. Bild på en ko här. Bild på en ko, ja. Ah! Nu händer det något. Är du... Oh, jävlar, vad stor du blir! Du är Iron Man! Aha! What the hell? Okej, okay, då förstår jag. Då högerklickar du. Can't open while shrunk. Högerklickar, då ändrar du vilken storlek du vill bli. Mm. Gud vad strömt det drog. Men jag kan inte aktivera. Jag har dragit upp till 1,5. Ja, och sen då? Och sen shift, högerklickar du. Ja, nu fastnar mitt spel tror jag. Jag är jätteliten! Jag är som en halv fackla här. Du får vara själv ungefär en halvtimme nu, för nu ska jag starta om spelet. Ja, det är okej. Okay. Jag har asroligt med den här. Ja, vad bra. Kan du gå under sängen? Jag ska prova. Jag måste ladda upp den igen här så att den inte tar slut. Nej. Jag gick bara rätt över den faktiskt. Jag var inne i menyn och sen skift högerklicka för att du sa det. Och då kraschade spelet. Aha. Där du inte nämnde att man skulle gå ut och skift högerklicka med den. Nej, precis. Så jag skyller helt på dig, inte på de som gjort modden. Undrar hur stor man kan bli då? Vi kan kolla här. Ja, kan du bli 4 gånger så stor? Jag tror jag var 5 gånger faktiskt. Va? På första gången där. Jag tror att det är antal block. Man är 5 block stor liksom. Höger. Inte gånger. Gånger. Ja, det vet i tusan. Jag drar upp den till 10 får vi se. Ja. Ramlar ut ur världen så gör jag väl det. Ja, det kanske du gör. Då får du hälla vatten sen och hämta din grav. Ja, just det. Jag är jättestor. Det går knappt att gå här. Men jag är nog 10... Nej, jag är fan mer än 10 block hög. Undrar om man är svår att träffa om man går runt i nedder då. Om man är liten. Ja, för man har ju inte mindre liv. Nej. Mm. Då vill jag nog... Ja, man kunde scrolla. Vad skönt. Vilken jävla onödig grej. Vad har man det till? Jag vet inte. Hopp. Ska se. Jag går in i nedre här. Nu får vi se vad som... Jo, men tänk att du vill komma in någonstans där du inte kan. I mobfarmen till exempel. Under den kista. Ja. Och så gör du det i stor sen. Ja. Jag tror man har samma hitbox ändå. Ja. Jag tror det. Ska titta hur det... Om man blir lätt träffad av eld. Av vargar. Av vargar, ja. Jag blir hellre träffad av vargar. Går inte så? Jo, så går det. Hellre träffad som jag ser på dig.
Ni kan inte skjuta mig. Så, nu har det snart gått en halvtimme här, så nu ja. Är spelet snart startat. Det ser så dumt. Aj! Nej, inte döda mig! Man är ju fortfarande lika snabb också. Ja. Tänk om man skulle göra sig jättestor här inne och så blev de rädda för mig. Ja, just det, så de flyr ju. Ja, de var nej! Har vi samma range? Ja, det har man. Nice. Vad fick jag där? Jag fick gravel dust. Nej, grave dust. Det känner jag igen. Om jag fått det i något föregående avsnitt nu, tror jag. Ja, jag vet inte. Men jag tänker spara det i alla fall. Ja, gör det. För det är säkert bra grejer. Nu ska vi se. Du är liten nu, ja. Nu är jag plötsligt liten. Du är också liten. Jag kommer. Jag hade velat simma i ett hav så här liten, tror jag. Jag vill flyga med elytra. Ja. Hallå! Kan du hitta mig, Softies? Har du lika stor skugga som vanligt? Ja, det hade man. Kan man ramla ner här nu? Jag har gömt mig. Kan du hitta mig? Ja, jag försöker. Man kunde ramla ner jämte kablarna här borta, såg jag. Så att man verkar ha mindre hitbox. Vi kommer ner här emellan. Ja, jävlar! Kan man gå under här? Nej, det kan man inte. Så att man är ju... Bra. Man är ju mindre. Liksom. Ja, det är man. Men om man kör i första person, då känns det bara som man är... Som man är nere i marken. Man är kort bara, ja. Ja, jag körde tredje person. Då känns det som att man faktiskt är plötsligt liten. Softies! Hur stor är du där? 4. Testa 10. Oh, jävlar. Jag vet inte om det var max, men... 10 var max. Och sköp! Wow. Men det där måste ju ändå hjälpa till när man ska bygga. Ja. Det borde typ dra kablar och sånt där, för då är... Liksom, nu når du ju upp dit. Ja, nu kan jag titta här på hur högt det är. Det här är jättemycket el här i kabeln. Exakt! Så, som jag... Men jag också kommer upp där då. Hoppa fortfarande ett block. Ja, det gör man. Åh, oh, jävlar. Men jag tror inte man når längre heller. Nej, det gör man inte. Men ändå, det måste vara bra till någonting. Så jävla dumt. I Twilight finns det ju jättar som är skitstora. Ja. Som ser ut som en själv. Ändå så stor. Kan du hitta mig? Jag tror att du är under solen. Den här var ändå rolig, den här. Ja, det var roligt. Ska vi göra, vad heter det? Jag sitter i stolen. Fast jag är under. Ja. Vad heter det? Sån megatorch. Ja, det kan vi göra. Om jag gör så här nu. Då ser jag bara. Lite större. Ja, då ser jag bara biffig ut. Ja. Det var lite roligt. Biffmeister. Biffmeister, oh yeah. Den sådana megatorch till... Till Nether. Ja. Så vi kan lysa upp så att man kan... Bygga utan och dö. Det kom ingenstans här. Jag är så tjock. Du är lite... Du är asbiffig, eller? Ja, biff är jag. Precis, ja. Just det. Förlåt. Biffbosse. Ja, det är jag. Nu har jag gjort två till här. Ja. Ska vi... Hur mycket material har vi nu? Vi har 356 av 500. Men det är lugnt än så länge. Jag tror att de här... Att de räcker... 64 block, tror jag. Ja. Jag tror det. I radie. Ska vi gå in och kolla om vi kan åstadkomma någonting? Gör en armor. Du, om man blir jättestor och sen dör man. Eller typ råkar kasta ut den här. Då är du kört. Ja. Då måste man göra en ny. Ja, och du når inte ner till backen ens en gång, så du når inte grejerna här. För du är för lång.
Jävla dumt. Ja, ja, nu ska vi se om, det, om vi slipper några fulingar här. Då får du se hur jag har slabbat här med. Ja. Men jag har varit inne här tidigare och tittat. Ja, så har du varit där? Lite grann, men sen blev jag beskjuten och blev arg. Ja, ja, lite beskjuten blir man. Men här i början är det chill. Ja, för fan. Och sen är det mega torch här då. Ja. Och den här täcker ju jättestor yta med torch. Ja, jag tänkte jag skulle sätta den fram i kurset här. Ja, och i kurset här, det är ju här vi vill göra... Oh, nu börjar det. Det är här vi vill göra någonting. Ja, eller om vi ska ta det korset som var närmast där. Ja, precis. Så vi kan... du och för det, sånt där på det. Ja, ja, du gjorde ingen armor. Nej, jag har inte gjort någon armor. Jag är tuff, jag är för tuff. Ja, du är jättehäftig. Häftig? Ja. Jag drar bort en här borta också. Och pop. Ah, jag är så jagad! Så nu borde det vara ganska... mobbfritt ändå. Om man låter de här dispona. Ja. Aj då! Det ser lite farligt ut där. Ja, det är lugnt. Jag tog 3 stycken helt själv. Och jäklar! Det är så jävla tufft. Ja, det var mat, ja. Ja. Tänkte, nu har han potions här utan att säga något. Kaffepotion? Den gamle Gunnarn. Greken. Den gamle greken, ja. Det är de gamla grekerna sa. Väldigt bra restaurang, den gamle greken. Mm, de har tzatziki och lax. Och lax? Lyxlax. Jag skulle vilja lota det här stället. Det kanske vi kan göra någon dag, ja. Det är inte så mycket innehåll. Jo, vi kan få typ sadlar som vi kan göra... vad heter det? Oh, nice. Ashes and Bones. Ashes and Bones. Så vi kan göra läder. Så vi kan göra backpack. Ja, för det är inte alls mycket läder som går åt till en backpack. Jag kollade receptet förut. Mm. Det var inte alls mycket. Vad fick du nu? Jag tog... det var en sån här... level 1. Your knowledge of death increases. Aha, du fick en sån. Då tog jag att... Jag tog knowledge of death. Så det är någonting med ben. Ja, det lät bra. Ja. Det var den menyn som vi inte vet hur man får upp. 30% chance to find special drops of the undead. Ja, men det är antagligen en knapp man får konfigurera eller så tryckte man i chatten. Ja, ja, precis, precis. Finns det en konfig-knapp? Gud, vad mycket spawners vi hade. Det var en hel del, ja. Här borta kom man in i fortressen. Ja. Aha, titta där, ja. Så det är liksom en... Här har vi Nedward. Oh, det vill vi ha. Det tar vi. Let's take it. Jag tror det stopp där uppe. Kollar jag här nere. Och gud vad det är blaze. Ja. Alltså det här är ju... Det var ju jättestort det här fortresset. Oh ja. Och gud, jag kommer att dö. Jag kommer att dö. Det vill jag inte. Vi sticker, va? Ja, jag tror det. Vart kom vi från här? Jag tror jag vill härifrån nu. Ja, här kommer ingen här. Nej. Nej, nu vet jag inte vart vi kommer ifrån. Nu låter det här. Ja, nu har jag panik. Jag går in igen. Ja, du får gå in igen och bara fortsätta. Det får jag. Ja, okej. Ska jag se om jag kan få tag på det du hade? Jag har nyckeln till det. Jag tror inte du kan öppna den. Ah, just det. Det är exakt. I'm cutting dit again, yes. Ja, då går jag därifrån så kanske det spånar lite. Ja. Förhoppningsvis. Det var väldigt mycket där inne. Jag är spökig i 1,41 så jag tror jag är odödlig. Aha! Eller osynlig i alla fall. Då får vi se om jag ser dig här då. Ooh. Ja. Ooh. Du är typ genomskinlig, vad coolt. Vad fan var det? Ja, här borta var det jag var. Ja, har du markör? Mm. Följ efter dig. Ja, fast den gick... Nej, här. Där gick man, ja. Gud vad det var mycket. Gud vad det var mycket i holken i lördags. Det var Britta och Göran och Stefan och Gittan. In där var det. Ja. Ja, det här fortressen var riktigt, riktigt stor. Sen ska jag ju upp. Det var 2 widdersklätter. Ja, men ser de dig? Nej, det gjorde de kanske inte, nej. Jag ska bara dra ner blocks, tror jag. Och hostile creatures. Så! Nu fick jag också den där. Ashes and Bones.
kutar jag. Ja, jag ska också kuta, för jag vill inte klicka in i den menyn här, tror jag. Nej! Nej, för tusan! När det är massa eldgubbar här. Men vad är planen här egentligen då? Alltså, jag skulle vilja göra en mobfarm här så att vi får både blaze rods och skallar. Ja, det vore trevligt. Sen, och kol. Mm. Sen kanske det finns något mer man kan få tag på här. Oändligt med kol. Oändligt med kol, han säger. Av, det här korset grabbens. Skulle jag vilja göra i. Ja, för det är så, bra, tror jag. För det är så jäkla nära portalen. Mm. Och här, här är det mobbfritt också, för det här är så slabbat nu. Vi har ju redstone igen, så vi kan göra det i ett framtida avsnitt. Ja, precis. Det är blazarna jag inte vet hur de funkar riktigt med blåst. Kan man sätta blåst så de blåser neråt? Ja, ja. För att om vi skulle göra en likadan som den vi har, då kommer ju inte blazarna vilja ramla ner här. Då måste man sätta blåst i taket, tänker jag. Precis, det blåser i taket. Som blåser i snuten, den uppföljaren. Det har inte blivit någonting i den här. Nej, jag gick och tittade nyss också. Inte ett skit. Konstigt. Nej, någonting borde jag spånat. Jo, jag ska titta på den här grejen här. Click here. Ah, okej. Okay. Jag har... En grej. Ja, jag fick ju den där Ashes and Bones. Jag också. Ja. Jag fick nog... Jag förra gången tryckte jag på Jailer. Chances to receive an enchanted key. Jag vet inte vad man ska ha den till, men det lät coolt. Ingen aning om vad det kan vara riktigt. Nej. Den där Ghost Shape, var den bra eller? När du var spöke? Ja, det var ingen som såg mig. Jag kunde springa upp. Det är ju jävligt nice. Det var as nice när jag dog. Improves the effect received on death. Tar jag nog den? I takes it. Så man levlar av att... Vad fick vi den där av egentligen? Vilken? You killed 10 undead creatures. Aha, det var det som var Ashes and Bones. I see. Och det var då vi fick det. Jag tror det är av att döda mobs som man får den där. Ja. Så om man hade haft en sån mobfall man var faktiskt döda dem själv, så det skulle vi kunna göra i Nether. Och man kan välja grav. Kan man? Ja, klicka in där i menyn igen. Och så väljer du config. Config. Aha! Die classy. Simple grave, normal. Vad coolt. Ja. Där vill jag ha. Åh, man kan... Jag vill ha den i ljus, tror jag. Mest för att jag ska se den. Ja, om texten där också. Ja, jag tror också ljus. För att den mörkare tror jag inte att jag kommer att se lika väl. Och sen är det bara att trycka på escape, eller? Ja, save där. Här var det grejer. Fan, det såg grabben som läser. Ja, jag missar helt den där lilla grejen där på sidan. Ja. Hasn't died yet, but will soon. Jaha, vad trevligt. Åh, jag fick en grej. Jag fick en present. Aha. Snällt. Kill undead mobs. This has a rare chance to drop graves dust. Och en flaska som jag håller i min hand nu. Hmm. Grave comes in two marble... Jaha, den var visa kanske. Vad ska jag med flaskan till då? Save. Oh. Reward. Precis, det var där jag fick flaskan ifrån, tror jag. Essence of the Undead. Ja. Den kan man ju gravstenar med. Mm. Okej. Okay. Kan jag kasta den? Nej. Kan jag inte kasta... Jaha, man craftar gravstenar. Åh! Oh. Som något typ av inventory, kanske. Decorative graves are used for praying with an ank. And are sometimes haunted by souls allowing the practice of magic. Oj, oj, oj. Vad spännande. Det är coolt med magic. Ja, det var magi här. Så man kan stå... Det är någonting som är praying with an ank. Okej. A-N-K-H. Jag vet inte. Det var en billig pinne i alla fall. Jag vet inte vad det är. Ank of Pray med 4 graves dust. Allows you to pray for your soul on graves. Okej. Okay. Corail Tombstone. Jag vet inte, det är kanske någon så här jättehäftig mod vi borde kika in. Med spöken och undeads och grejer. Ja, just det. Det fanns lite grejer att göra, ja. Vi kanske ska kolla på den.
typ någon annan gång. Ja. För att den där har inte jag sett förut. Det kan vara lite roligt. Ja. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Vi hörs imorgon. Nu ska jag som du.